Okej, vi är också med i den här essäboken ganska mycket. Det är jag, Anne Kaun, Fredrik Stiernstedt och en till, Peter Jakobsson, som inte kan vara här idag. Och vi är inga datavetare, vi är inga direkta AI-forskare. Och vi kommer också prata om några exempel som inte kommer direkt från AI eller har med AI att göra. Vi är medievetare, men vi har blivit ganska inspirerade och intresserade av AI-forskning. Och tycker, i och med att MKV, medievetenskap, mediekommunikationsvetenskap, är mångvetenskaplig, att den kan bidra med kunskap och frågeställningar, perspektiv inom AI-fältet som kan vara viktig och intressant. Och vilka de är, det tänkte vi prata om nu i tre ganska enkla, kanske för banala steg. Men vi tänkte ändå att det är bra att kanske komma tillbaka till grundläggande diskussioner som har återkommit här hela dagen. Men som sagt ska vi börja med ett exempel. Och vi har hört många olika exempel av AI som har gått fel eller där det uppstår problem, också där det har gått bra. Så tänkte vi, okej, det är sent på eftermiddag, vi kanske tar någonting annat. Och då tänkte vi på den byggda miljön, teknologier i stadsmiljön. För att bara markera en poäng. Varför måste vi prata om det här? Varför är det viktigt? Och vad kan MKV bidra med? Och då gick vi tillbaka till 70-talet faktiskt. Ett exempel som kanske många känner igen, som handlar om olika broar i New York och Robert Moses, en arkitekt i New York, som har skapat fina parker på Long Island. Men de där parkerna är inte huvudproblemet, men det är vägarna dit. För det är många olika broar som är byggda på ett sätt att ganska stora samhällsklasser inte kunde resa till de fina parkerna, för de är för låga för kommunal trafik. Man kan bara köra dit om man har egen bil. Och då är det alltså så att infrastruktur skapar problem för olika samhällsklasser, att det är uteslutande för vissa personer. Och det är därför vi har tagit det här exemplet, att även om vi tycker eller tänker kring olika vägar om broar som någonting som är neutralt, som är till för alla, så har de olika principer och politiska aspekter som kan vara uteslutande, som vi inte kanske tänker på direkt. Och samma gäller för AI. Men Fredrik kommer att säga lite mer om vad MKV kan bidra med och de tre olika steg som vi tänker kring. Ja, just det. Eftersom vi är tre personer som har skrivit den här långa texten på fem sidor så har vi också tre punkter förstås i texten, så att vi kunde skriva varsin punkt. Vi behöver inte göra så hemskt mycket arbete. Men vår utgångspunkt i den här texten var en slags appell egentligen, eller en slags vädjan om ett jobb i techbranschen kanske. Vi försökte väl helt enkelt säga att samhällsvetenskap och humaniora kunde möjligtvis ha någonting att bidra med. Och de tre punkter som vi har fokuserat på då, den första är att politisera AI. Alltså som det har blivit väldigt tydligt både i vårt inledande exempel och under diskussioner hela dagen förstås, så är ju inte teknologier på något sätt värdeneutrala, och de har konsekvenser som inte är värdeneutrala framför allt. Vi har hört om olika etiska problem och dilemma, om rasistiska diskurser som tar sig in i teknologier, om klassbaserade problematiker vid automatiserad bidragsbeslut och bedömningar och så vidare. Sånt måste förstås kritiseras och analyseras, och man kan säga att teknikutveckling måste också kanske demokratiseras. Och i det här så har ju samhällsvetenskap och humaniora en central roll då, att kunna bidra med kunskapsunderlag och visa på de möjliga handlingsalternativ som finns i samhället. Men att politisera frågor om teknologier handlar ju också om att anlägga lite bredare och normativa perspektiv förstås, som även vi har hört mycket om idag. Alltså att ställa mer grundläggande frågor kring vart är det vi är på väg, vad är det vi vill, vad är det för typ av samhälle vi vill skapa med hjälp av de teknologier som vi utvecklar tillsammans.
Och att göra det förstås, det är inget som samhällsvetenskapen kan leverera några enkla svar på, inte heller juridiken för den delen. Men däremot så kan vi ju bidra med kunskapsunderlag till den debatt som nödvändigtvis måste föras om detta i en sån demokratiseringsprocess eller politiseringsprocess av teknologier. Vår andra poäng här är en riktigt fult nyord som vi har hittat på själva, sociologisera. Jag tror inte att det egentligen går att säga så. Men det vi vill få fram med den här poängen är väl att vi behöver diskutera. Alltså ofta diskuteras ju tekniska processer i termer av utveckling på ett sätt som får det framstå som att tekniken så att säga rör sig åt ett visst håll och att vi bara har att anpassa oss till dess konsekvenser på olika sätt. Men all teknik som vi har ju hört upprepade gånger här under dagen formas ju inom och genom olika specifika politiska, ekonomiska, sociokulturella kontexter. Lagstiftare, reglerare till exempel kan sätta gränser, bör sätta gränser. Ekonomiska intressen styr vilka teknologier det satsas på, vart resurser allokeras för att utveckla teknologi och så vidare. Allt det här med olika konsekvenser som vi måste diskutera, fundera kring, analysera och ta med i beräkningen när vi utvecklar ny teknik. En väldigt banalt faktum är ju att teknik utvecklas av människor, av sådana som sitter här och som liknande typer av personer. Och som vi också har hört upprepade gånger under dagen, de sociokulturella värden, värderingar, tankemönster som de här människorna har, miljöer och kontexter som de befinner sig inom, kommer också på något sätt att deras positioner i sociala rummet kommer att påverka hur teknologin utvecklas. Det finns ju mängder av sådana exempel. Man brukar säga att teknik i huvudsak utvecklas av vita män i 40-årsåldern, alltså precis sådana som jag, och att vi så att säga skriver in vårt sätt att se på världen i teknikutvecklingen. Är det på det sättet? Ja, för att ta reda på det så behöver vi ju studera det, och vi behöver också i sådana fall parera det på olika sätt. Och även här tror vi att samhällsvetenskap och humaniora och medievetenskap kan vara behjälplig. Genom att analysera till exempel intentioner, drivkrafter och förstå de mönster, sociokulturella mönster som formar teknikutveckling. Som vi hörde i paneldiskussionen här för en stund sedan så är ju detta med historiskt medvetande också centralt. Och även här så finns det möjligheter för samhällsvetenskap och humaniora att bidra i teknikutveckling genom att bidra med historiserande perspektiv. Diskussionen om AI beskrivs ju ofta just som en framtidsdiskussion, som liksom futurologins område. Att allt är nytt, allt kommer att förändras. Men samtidigt så finns det ju mycket vi kan lära oss av historien. Inte minst kan man ju studera och göra paralleller och fundera kring hur hänger det här ihop, hur liknar det här, på vilket sätt liknar det tidigare teknologiska industriella revolutioner. Alla tidigare teknologier som har utvecklats har ju omgärdats av liknande föreställningar som de som vi har hört spelas upp här under dagen också kring AI, alltså antingen utopiska föreställningar eller dystopier av olika slag. Vi kan också genom historiska studier lära oss att skilja de faser som finns i all typ av teknikutveckling, alltså återkommande faser som liknar de som vi befinner oss i just nu. Vi kanske just nu befinner oss på en plats där det sker en slags diskursiv strid om vad den här tekniken ska vara till för. Det är en ganska tidig teknikutvecklingsfas fortfarande, även om AI har, som vi också hörde, en längre historia. Och där det kan bli centralt att vinna liksom tolkningsföreträdet förstås kring vad de här teknologierna är och vad de ska vara. Så det behövs en slags medie- och teknikhistoria som sätter in det här i ett sammanhang då förstås. Ett sammanhang som kan ge också ledtrådar till hur vi bör agera i samtiden. Men det behövs också studier förstås som historiserar AI i sig självt, som vi hörde i paneldiskussionen för en stund sedan. Vad är det för typ av val och vilket stigberoende som man brukar prata om? Är det som har lett fram till det sätt varpå vi föreställer oss AI nu och det sätt varpå vi försöker utveckla det för tillfället? Så, den som är intresserad av det här kan då ta våra visitkort. Det här var de tre punkter som vi gör en liten appell för den här essäboken. Så nu har jag sammanfattat den, nu behöver ni inte läsa vårt kapitel, men läs de andra för det är en väldigt intressant och trevlig bok. Och det ser man ju på framsidan, det är barn och hundar på framsidan. Det är ju en väldigt trevlig bok, förstår man. Ja, tack så mycket.